At spela badminton and club kostar I kronor I alikamad 200 plus 8 x 8 x där x är antal timmar så betalar du 200 och sen varje gång du spelar så betalar du 80 kronor per timme betyder det. Så I A, frågan där, hur stor är medlemavgiften, alltså fasta avgiften, det ska vara 200 kronor. I B, hur många timmar har du spelat om din totala kostnaden blir 1400 kronor. Det betyder vårt I, den här är vårt I, så har vi 200, och därmed 80x är lika med 1400. Sen löser vi x. Alltså minus 200 där, minus 200. Då har vi fått 0 där nu då, som jag har skrivit där redan. Så har vi 80x är lika med 1200. Dividerar med 80, dividerar med 80. Om vi kan förkorta den så har vi x är lika med 120 genom 8 då. Då har vi 12, så har vi 4 där, 1, så har vi 15.